Alltså, den här båten är ju fett stark. Undrar hur många hästkrafter den har. Inte kul, Elin, okej? Inte kul. Hej allihopa och välkomna ska ni vara tillbaka till en ny Startup-video. Alltså, vet ni vad för kul vi ska göra idag? Vi ska springa bort till, vad heter han? Vad heter han? Vad heter han? Marley, och så ska vi köpa en, vad heter de? Vad heter de? Alltså, jag har inte... Please, please, please. Jag har ju stängt av det där ljudet. Okej, okay, så. Vi ska köpa en... En, vad heter du min kära? Mustang! Fucking mustasch! Hur kunde jag glömma bort det här? Okej, okay, så det står mellan att den här... prickiga eller den helbruna. Vilken ska vi ta? Alltså den här är ju söt. Vilken ska vi ta, Nightfall? Vilken känner du att du skulle kunna bli vän med? Denna prickiga eller den helbruna? Jag har alltid tyckt att jag vill köpa den här, fast den här ser mer sötare ut. Jag vet inte varför. Hej, vad heter du då? Jag vet inte ens. Kan du titta upp, please? Titta, liksom. Hallå? Okej, vi köper den här, okej? Let's go. Köp häst. Bird, okej. Alla ska heta någonting med fall. Wildfall. Det blir ju as nice. Gud, det här tar ju alltid 100 år för mig. Klick! Jag köpte den, okej. Sen nu kommer jag typ... Fan, jag ville ha den prickiga. Jag lovar, alltså det kommer hända 100%. Jag känner redan nu bara, skulle jag köpt den helt prickiga? Eller helt prickiga nu då? Din häst är nu i ditt stall. Jag vet att ni kommer också gilla den här. Ni har säkert redan en egen, men... just det, de nya stallarna kom med. Alltså, jag har inte kört på jättelänge. Eller jag körde igår. Och det första som hände när jag gick in i mitt stall var att jag blev uppskjuten upp hit utav en grind. Ja, jag vet. Låter helt konstigt, men det var det som hände. Vad ska Wildfall vara för kön? Han eller hon? Vart står du ens? Här! Hej! Hallå, kom, hallå. Titta på! Yay! Ja, här står... Vadå Big Guys? Va? Det här är ju Snowfall. Va? Varför? Okej, det har blivit något fel här. Det är inte jag som har ställt dem i boxarna, men... Här står det Snowfall, men det här är... Vad döpte jag den här hästen nu igen? Jag kan inte ens namnet på mina egna hästar, men... nu kommer jag stjäla dig på lite grejer, men... you don't mind. Nu ska vi se om han passar bra i dessa grejer. Alltså, det ser ju inte direkt så fint ut, men vi byter bort den där mot den här, kanske. Sen ska vi åka till gallerian. Det har ju kommit till Jorvik City också. Jag var inne där igår och jag ångrar som tusan att jag inte spelar in. Alltså, det händer så himla mycket roliga grejer. Men det kanske kommer några nya uppdrag snart, hoppas jag. Som man kan göra där, det kanske redan har kommit. Gud vad mycket grejer här. Ursäkta mig Wildfall, men du får se ut så här så länge. Riktigt ful? Nej. Du är inte ful, jag ska inte vara dum här nu. Men det matchar verkligen inte. Men där får du stå ut med. Nu ska vi se hur mycket pengar jag ens har. Alla pengar kommer ju gå slut på att hålla på och shoppa. Ej, vänta, är det inte den här hästen som... Ho! Supercool. Hallå, kom igen. Gjorde inte de här. Oj, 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 vad är det som händer? Wow, så coolt. Nej, alltså jag blev imponerad av Star Stable för alla grejer de har gjort. De har lagt till en jättebra detaljerad ny stad. Och de har
gjort så himla många fler funktioner och nej, jag älskar det de har gjort. Vi ska till Fort Pinta och sen ska vi åka till Jarlaheim och så ska vi öppna julklappar. Om jag ens har några, jag tror jag har det. Alltså det här hästtransporter i spelet, alltså det är en så himla bra funktion. Jag har typ blivit en förbrukare utav det, men ja, det tror jag nog alla har som har kört det här spelet väldigt länge och mycket. Här är bussen, yay! Jag tror alla ni som tittar har utforskat Jorvik. Oj, oh, herregud vad högt hästen hoppar. Nu glömde jag bort vad jag snackade om, men sånt som händer väldigt ofta i mitt liv. Åh, oh, båten kommer! Är det till Jarlaheim dock? Yes! Vad tur vi har! Så att det inte var till fiskarbyn alltså. Oi! Nu är det bara vänta! Vänta är jättekul! Oh. Här kommer båten! La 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 la! Du har fått en väninbjudan. Yes! Wow! Alltså, den här båten är ju fett stark. Undrar hur många hästkrafter den har. Inte kul, Elin. Okej. Okay. Inte kul. Okej, okay, vad får vi? Nu ska det vara så här. Vi kommer få en tröja. Jag har ju redan fått dem här en gång. Okej, okay. jag sa fel. Vi fick ett par jättefula glasögon. Jag har redan ett par jättekola glasögon så jag behöver inte. Nu får vi en mössa. Nu fick vi en tröja istället. Jag kanske borde säga någonting jag inte vill ha och så får jag det jag vill ha. Vi får 5 apelsiner. Titta nu. Okej, okay, inte. Vi fick en vintersadel. En rosett. Okej, okay, vi fick ett träns. Det är jättekult det där. Jag kommer ihåg, jag köpte en Lucia-sak förut. Vänta, nu... Nej! Jag måste springa ut och in igen. Alltså det enda man kommer spendera sin tid på det är att springa ut och in från Jarlaheim. Jättekul. Hästen får ju motion i alla fall. Man måste få göra någonting för att förtjäna julklapparna. Nu får vi ett till glasögon. En tröja. Röd sport t-shirt, okej. Okay. Och så ska vi springa ut och in igen. Puff. En till vintersadel, men va? Och ett par glasögon. Oh, de här var ju riktigt snygga alltså. Okej, okay, nu har vi inga fler. Det var coola alltså. Men min häst. Där, hallå, varför kan jag inte... Åh, ja, åh herre. Men det får faktiskt vara allting för den här dagens video. Gilla om ni vill se mer och ha, kan man säga att ni ska ha en riktigt god jul redan nu. Ja, jag säger väl det. Glöm inte att prenumerera om du nu inte redan gör det och gilla gärna videon. Så hörs vi. Hejdå!